Nu är klockan 1:01 och jag tänker att vi ska påbörja det här webbinariet som handlar om regional fysisk planering. Jag heter Magnus Fredriksson. Jag är strateg för hållbar samhällsutveckling på Skaraborgs kommunalförbund och jag ska försöka guida oss igenom den här 2-timmarsaktiviteten som vi har framför oss. Den tekniska formen här är webbinarium och det betyder att alla ni som är med och tittar kan inte prata och ställa frågor på det sättet. Men vi kommer att bevaka chatten och i chatten så kan ni skriva era frågor. För det kommer att bli möjlighet för de frågorna att bli ställda i slutet av webbinariet. Och då kommer vi att sammanställa frågorna och ställa dem till talarna och se att de resonerar lite grann kring dem. Vi kan ju tyvärr inte garantera att alla får sin fråga ställd, men vi ska försöka se de viktigaste eller mest förekommande temana och baka ihop dem. Min egen resa med regional fysisk planering, den började med att jag gjorde en strukturbild för Skaraborg. Arbetet med det började egentligen redan 2013 och sen har det fortsatt och nu har vi en strukturbild för Skaraborg som vi arbetar utifrån med gemensam samhällsplanering mellan de 15 kommunerna i Skaraborg. Det som hände när vi började jobba tillsammans med samhällsplanering var att vi såg styrkan i att samverka. För en sak kan man säga om regional fysisk planering och en ganska självklar sak egentligen det är att det finns många saker som egentligen inte går att lösa i den geografiska skalan som är den enskilda kommunens. Det är kommunerna som har planmonopolet men alla som jobbar i en kommun vet att det finns saker som man inte löser själv och då behöver man hitta former för det och då kan regional fysisk planering vara en sån. Den regionala planeringen kan också bidra till att skapa ett utökat eller annorlunda handlingsutrymme. Till exempel eftersom den samsas med planeringen av infrastrukturen eller kollektivtrafiken och de har starkt strukturerande verkan på kommunerna och deras invånare. Vi planerar ju för människorna och för att deras liv ska bli så bra som möjligt. Den regionala planeringen har också utmaningar. Den behöver till exempel också adressera de ojämna geografier som finns i Västra Götaland eller i andra regioner. Och sammantaget kan man alltså säga här att regional planering är vare sig enkelt eller särskilt linjärt. Utan det är många saker som ska vägas sammans och man måste ju komma överens om hur man ska gå tillväga med det mellan kommuner och andra aktörer. Syftet med webbinariet idag det är att erbjuda fördjupade perspektiv på regional fysisk planering och lite grann beskriva vad den skulle kunna bidra till. Vi har tre talare egentligen idag och det är Anita Rynvall Mårtensson som kommer att ge en bakgrund i form av att presentera den remiss som Västra Götalandsregionen har tillställt regionens 49 kommuner och kommunalförbunden. Sen kommer vi få en internationell utblick, hur arbetar man egentligen med regional fysisk planering i andra länder? Och där kommer Lukas Smas som är kulturgeograf från Stockholm att dela med sig av sina kunskaper om det. Det blir en kort bensträckare och sen har vi ju en väldigt näraliggande erfarenhet av regional fysisk planering, nämligen detta att i Göteborgsregionen har man arbetat med det i princip 80 år. Och Per Kristersson, han har varit med väldigt länge, inte fullt 80 år men i alla fall 35 och han kommer att beskriva vilka lärdomar man har dragit där. Och sen blir det en samtal och frågestund där ni som sagt kan bidra till det genom att ställa era frågor i chatten. Med detta sagt så vill jag hälsa Anita Rynvall Mårtensson välkommen och jag ska sluta och dela min bild och så ska hon ta över och lite kort presentera hur det står till med remissen. Ja, hej. Jag heter då Anita Rynvall Mårtensson och nu ska jag hoppas att min bild blir tillgänglig här. Ser ni den, Magnus?
Vi ser inte riktigt den bilden vi skulle vilja se, utan vi ser det där PowerPoint-fönstret medan du skulle... Den nu så, nu så. Ja. Det var lite fördröjning på det hela. Ja, jag heter Anita Runvall Mårtensson och jag jobbar på Västra Götalandsregionen med bland annat fysisk planering, men också med kollektivtrafik och infrastruktur och regionala utvecklingsstrategin. Jag har fått i uppdrag här att kort prata om den remiss som Västra Götalandsregionen nu skickat ut för att få kommunerna och kommunalförbundens syn på regional fysisk planering i allmänhet och om Västra Götalandsregionen skulle ansöka om att bli ett regionplanorgan, hur man skulle se på det. Västra Götalandsregionen är alltså inget regionplanorgan nu, utan detta är en process som vi har startat. Det finns inga beslut eller som man har tagit inom regionen ännu, utan politikerna vill lyssna in kommunerna och andras synpunkter. Och sen ska vi också påbörja den här processen själva. Men först vill jag börja och sätta in detta i sitt sammanhang. Lite grann som Magnus tog upp redan, och det kommer ni säkert få höra ett antal gånger idag, att samhällsplaneringen, den är komplex med långa tidshorisonter och det är oftast många aktörer inblandade. Den fysiska planeringen är en del i det här komplexa systemet och det finns olika aktörer på de olika nivåerna som den här symboliserar, som behöver samverka för att man påverkar varandra. Den regionala fysiska planeringen då, precis som Magnus pratade om, har ju en möjlighet att man kan lyfta blicken och se helheter på ett helt annat sätt. Och det kan ju behövas nu när de administrativa gränserna, till exempel kommungränsen, inte är tillräckligt för att kunna genomföra all planering. Beslutsnivåerna och politikområdena behöver samverka och det kan man göra lättare på en mer övergripande nivå. Och dessutom blir det ju, skapar det ju synergieffekter på ett helt annat sätt. Och man kan se konsekvenserna av den lokala planeringen i ett annat perspektiv. Och inte minst så kan, om regionen kan prata med en röst i frågor som diskuteras nationellt, så ger det ju också en helt annan styrka. I den 1 januari 2019 så kom det en ny reviderad plan- och bygglag, PBL, där man hade förändrat framförallt kapitel 7 som handlar om regional fysisk planering. Det fanns ju tidigare också, men man gjorde stora förändringar nu. Och syftet med detta var just det, att få till en samordning mellan de olika planeringsinstrumenten som finns på de olika planeringsnivåerna. Till exempel då att regionen har kollektivtrafik och infrastrukturansvar och kommunerna bebyggelse. Den här nya planen, eller bygglagen då, den blev obligatorisk för regionerna Stockholm och Skåne. Stockholm hade ju haft ett obligatorium tidigare också, även om man då inte behövde ta fram en regionplan, fast de ändå gjorde det. För Skåne var detta ett helt nytt uppdrag. Övriga regioner, såsom Västra Götalandsregioner, kan hemställa, som det så vackert heter, om att få omfattas när man tycker att det finns förutsättningar för detta. Och den nya lagen innebär bland annat att utreda regionala frågor av betydelse för länets fysiska miljö. Man ska upprätta en regionplan och som ska vara vägledande för bland annat översiktsplaner. Och regionplanen är inte bindande. Samma regler gäller för regionplanen, att man ska ta hänsyn, precis som för översiktsplanen, att man ska ta hänsyn till olika intressen och att den ska skickas ut på samråd. Det enda som man tydligt nämner i lagen är att
regionen ska verka för insatser som kan bidra till det långsiktiga behovet av bostäder kan tillgodoses och att minska länets klimatpåverkan och dess effekter. Hur detta ska göras, det sägs ingenting, utan där finns det också ett stort tolkningsutrymme. Och det är väl detta som gör det lite svårt, för att eftersom det är ingen mer än Stockholm som har någorlunda erfarenhet av just omfattas av PBL och den här nya lagen, så får vi göra de här tolkningarna tillsammans. Och varför skickade då Västra Götalandsregionen ut den här remissen för att fråga kommuner, kommunalförbund och grannregioner om hur de ser på om Västra Götalandsregionen skulle bli ett regionplanorgan? Jo, det är för att samtidigt som lagen togs så fick regeringen via departementen i uppdrag att årligen höra av sig till regionerna för att fråga kring vilken status de har när det gäller synen på regional fysisk planering. Och vi har ju fått sådana samtal här i Västra Götalandsregionen, och detta har diskuterats i beredningen för hållbar utveckling, som är en politisk beredning där representanter från kommunalförbunden och regionen tillsammans sitter. I de här diskussionerna så kom det fram att kommunalförbunden önskade att vi skulle skicka ut en formell remiss och ett fördjupat underlag. Och det gjorde vi då. Så att i mars så skickade vi ut ett remissbrev med ett antal frågor, eftersom vi inte ville att bara få ett ja eller nej, utan också ville höra vilka syn man har på regional fysisk planering generellt och hur samverkan behöver fungera. Och vi skickade också med ett litet PM, faktaunderlag, för att kortfattat redogöra vad som står i lagen och vad de skulle kunna tänkas få för konsekvenser. Eftersom det inte finns någon erfarenhet och det är väldigt flexibelt utrymme, så är det väldigt svårt att säga så här kommer det att bli, eftersom Västra Götalandsregionen själv inte har tagit något beslut om att vi vill detta. Remisstiden är lång, ända till 30 september. Och för att vi ska få till och bygga kunskap och kompetens hos oss själva och utanför i kommuner och kommunalförbund, så har vi haft en remisskonferens, och vi har också haft två så kallade frågestunder där man har fått ringa in och prata med oss och ställa frågor. Och sen så har ju Rivest anordnar den här konferensen eller webbinariet idag, där vi får ytterligare perspektiv. Och vill ni veta mer kring remissen så finns den på vår hemsida där ni kan gå in och läsa, och det finns också lite andra underlag. Tackar jag för mig. Tack så jättemycket, Anita. Den där webbsidan som Anita hänvisar till här, den är matig. Där finns det att läsa både själva remissen och annat, så det är värt ett besök. Som Anita sa så finns det ju begränsat med erfarenheter av regional fysisk planering i Sverige. Man brukar ibland prata om Sverige som en slags timglas, att staten är ganska tung, kommunerna är ganska tunga i plansammanhang, men det är smalt i midjan. Och för att kunna lära sig något om regional planering då, så vänder vi oss till en som har skrivit en doktorsavhandling om hur man jobbar med det i andra länder. Och det är ingen mindre än Lukas Smas. Vi säger välkommen och varsågod till dig. Tack så jättemycket. Nu ska se om jag får till den här delningen av skärmen. Så. Nu funkar det bra. Nu hoppas jag att alla ser bra. Ja, tack så mycket Magnus för att du bjöd in mig till det här väldigt spännande webbinariet. Jag forskar som sagt på de här frågorna, även för att jag faktiskt skriver en avhandling om något helt annat. Så har jag forskat om europeisk regional planering i ett par år nu. Och det ska bli en omöjlig uppgift det här att försöka säga någonting om planering i Europa, eftersom den skiljer sig så dramatiskt åt från de olika länderna. Men min idé idag är att ungefär prata om det här på den tiden jag har på mig, som är ungefär 25 minuter. Lite måste jag ju ändå problematisera vad en region är som forskare. Jag ska försöka blicka ut i Europa
Även fast vi faktiskt befinner oss i Europa, så att blicka ut låter egentligen lite konstigt. Men det anspelar på att jag också ska försöka titta in lite grann och titta lite närmare på våra nordiska grannländer, som jag också har forskat en hel del om från min tid när jag jobbade på Nordeg, det Nordiska forskningsinstitutet. Och i slutet så vill jag ha lite framtidsspaning om framtidsutsikter kring regional planering, både i forskning och i praktiken och politiken. Och förhoppningsvis landa i frågan igen, vad är regional planering? Jag tror inte jag kommer ha svaret, men förhoppningsvis leda in till en intressant diskussion. Och som Magnus sa så är jag ju kulturgeograf i botten och jag älskar kartor. Det här är kartan över Europa utifrån ett Espon-projekt som jag kommer använda. Det som jag var delaktig i och det jag grundar presentationen i, Espon Compass, som försökte kartlägga olika planeringssystem i Europa. 32 olika planeringssystem i Europa. Jag kommer välja lite delar av det som har att göra med regional planering. Men går man in på Espons hemsida och söker på Compass så kan man läsa mer om bakgrundsrapporten. Och som sagt, jag är kulturgeograf och jag brukar börja med den här bilden över vad en region skulle kunna vara för någonting. Jag har jobbat mycket med statsvetare och statsvetare och kulturgeografer skiljer sig något i sitt perspektiv på regionen. När man jobbar med statsvetare och jag som kulturgeograf jobbar tillsammans så blir det ofta lite, inte konflikter, men konfunderingar kring vad vi menar. Men statsvetare pratar ofta om regioner i termer av den administrativa organisationen. Med regionfullmäktige, regionstyrelse, hälso- och sjukvårdsnämnden, trafik- och samhällsplaneringsnämnden. Jag har tagit det här från Östergötland för att inte föregripa händelserna. Medan en kulturgeograf oftast pratar om det i termer av kartbilder eller utgår från kartan. Vi pratar om mycket om samma sak, men ibland så skiljer det sig åt. Jag tror det här är viktigt att ha med sig också när man försöker diskutera vad en regionplanering region är och vad regionplanering handlar om. Det kan dels handla om hur vi väljer att organisera själva regionen. Var kommer regionplanering in i regionen? Och det kan också handla om det objektet för regionplanering själva, den fysiska regionen. Så det är liksom ett sätt att närma sig som jag ska spela på. Och det här kommer också en ganska enkel förståelse av vad en region är. Om man tittar på ordet region så betyder det både styra och område. Regio från att regera och också region från område. Så att styra ett område betyder egentligen ordet region. Jag är så glad över att vi fick en introduktion tidigare av de här förändringarna i lagen. Jag har en pågående diskussion med Boverket just nu om vi ska tolka vissa aspekter i lagen. För i regeringsformen så står det att i riket finns kommuner på lokal och regional nivå. Det förändrades 2010. Och i den föreliggande underliggande positionen för det här arbetet, förändringen av regeringsformen, så tryckte regeringen på att kommuntyperna är jämställda i den meningen att den ena inte är överordnad den andra. Och det här tycker jag är ganska spännande när vi kommer in och pratar om regional planering. För då måste man ju förstå att den regionala planen inte ligger ovanpå den kommunala planen, översiktsplanen till exempel. Det här poängteras i flera propositioner att man pratar istället om att den är efterföljande kommunala planeringen. Det här kan ju låta som lite akademiskt mos, men det får ju lite konsekvenser nu när man har ändrat plan- och bygglagen där det står att det är en kommunal angelägenhet att planlägga användning av mark och vatten enligt denna lag. Hur ska vi uppfatta kommunen när det finns regioner som kommun? Det är egentligen, jag är inte jurist och jag får inte ett bra svar riktigt från Boverkets jurister i den här frågan. Jag har en liten pågående diskussion kring det här. Men det är intressant och jag tycker det man kan ta med sig om är ju att vi ofta tänker på regionen som över kommunerna. Oavsett hur vi definierar dem. Men de grundläggande tankarna bakom mycket idéer är att kommunerna inte ligger, eller regionerna inte är överordnade kommuner utan jämställda. Jag har även debatterat det här med mina statsvetarkollegor som menar att vi har kommuner och regioner i Sverige. Eller kommuner och stat i Sverige. Och att bara regionerna är en viss kommun. Men det verkar lite frågor.
Det var lite inledande frågor om Sverige. Jag ska nu raskt slänga mig över Europa för att göra det lite mer komplicerat. Jag kommer inte ha möjlighet att gå in i enskilda europeiska länder. Det skulle vara allt för komplicerat. Jag ska försöka ta några övergripande tendenser först och sen gå in och prata mer om lite valda utdrag som jag tror kan vara intressanta i det här sammanhanget från de nordiska länderna. Men om vi tittar ut, blickar ut till de andra europeiska länderna bortom det europeiska Sverige, så kan vi se att regional planering är ett väldigt väl etablerat och till stor del institutionaliserat form av planering. Många länder i många planeringssystem har olika typer av regionplaner. Det är tydligt att det är en formella regionplaner. Vi ser dessutom en stor tendens av andra typer av rumsliga strategier, det som Magnus pratade om inledningsvis, om strukturbilder runt om i Europa. Men nu tänker jag välja att titta mestadels på de formella regionala planeringsinstrumenten. Det är väldigt, i många länder väldigt centralt positionerat och integrerat i planeringssystemet. Det ligger i mitten. Det ska fungera som en länk mellan den nationella och lokala myndigheten. Och det ska också koordinera olika politikområden och sektorer. Det är egentligen det, om man läser och studerar det här, huvudsaken via uppgifterna som den regionala planeringen förväntas att arbeta med. Det vill säga länka nationella och lokala strategier och myndigheter. Policies och koordinera olika politikområden och sektorer. Den fråga man kan ställa i det här sammanhanget är ju då, hur mycket ska regionen själv driva i detta? Eller är det bara att länka och koordinera? Jag ska försöka återkomma till den frågan lite längre fram. En generell bild av det här systemet ser ut som, om vi tittar ut på alla de 32 länder som vi har studerat i det här projektet. I den akademiska debatten så framhålls också ett antal länder där det har skett väldigt stora förändringar. Framförallt till exempel Storbritannien och Danmark. Den regionala planeringen har väldigt tydligt minskat i betydelse och tagits bort från, och kanske aldrig i det engelska eller brittiska sammanhanget varit sett speciellt starkt institutionaliserat. Självklart också beroende på vad vi menar med en region. Vad vi ser däremot det är att det är ett väldigt dynamiskt regionalt landskap i Europa där vi har sett mycket förändringar. Vi tittade i projektet på en process från ungefär 2000 till 2017. Där ser vi att runt om i Europa så har väldigt många av de regionala planeringen, både dess mandat och dess instrument, moderniserats på olika sätt. Framförallt i stora delar av östra delarna av Europa, där man har anpassat sig till EU bland annat och då på så sätt stärkt den regionala nivån och också kopplat den regionala fysiska planeringen väldigt starkt i vissa sammanhang till sammanhållningspolitiken och EU-frågorna som sådant. Men vi ser också att i många sammanhang har det kompletterats med informella instrument. Och varför jag sätter det inom citationstecken är att de informella instrumenten är ju inte informella i den meningen att de inte är antagna av politiska församlingar. Men de är inte vad vi kallar framtagna i enlighet med en viss specifik planlagstiftning. Det jag också har sett i projektet det är att de här regionala planeringsinstrumenten förväntas göra väldigt många olika saker. Ofta samtidigt, men ibland finns det kompletterade planeringsinstrument som har lite olika funktioner i ett och samma system. De förväntas vara dels visionära, politiska i den meningen. Vi ser här kanske färre antal visionära planeringsinstrument i Europa. Mer har vi strategiska planeringsinstrument som ska fungera som ramverk eller ska strategiska viljeinriktningar. Huruvida de här strategiska också är reglerande, det vill säga i det här fallet oftast då bindande för underliggande planer, det är någonting som
diskuteras och är lite olika mellan de olika länderna. Men i många fall så ser vi att det finns olika typer av instrument, men olika delar av dem kan ha mer eller mindre styrande innebörd. Om vi pratar bindande, reglerande eller styrande, finns det olika konnotationer. Men det är intressant är att många, man förväntar sig väldigt mycket av den regionala planeringen, att den ska både vara visionär, den ska vara strategisk och den ska vara reglerande. Och det finns en uppsjö av planeringsinstrument i många länder och runt om i Europa. Men det svåra är kanske att implementera den här regionala planeringsinstrumenten trots de mandat man har. För man måste positionera sig mot en ofta ganska stark lokal planering vad gäller fysiska aspekter och starka nationella intressen. Självklart så skiljer det sig här om vi tittar på ett land som Tyskland, där det är en federation och där vi då på något sätt har flera regionala nivåer. Även Italien har flera regionala nivåer. Polen har flera regionala planeringsnivåer, även fast det inte har flera politiska nivåer. Och där ser vi att de politiska nivåerna inte alltid heller överensstämmer. De administrativa politiska indelningarna inte alltid överensstämmer med de planeringsinstrument som finns. Det är sannolikt. Och jag ska återkomma till det här nu när jag går in och pratar på lite grann om de nordiska länderna och tittar på lite nordiska utblickar. Eller inblickar kan man säga. Jag tänkte prata om ungefär tre saker. Dels fokusera lite på storstadsregionerna, för det är det jag har själv forskat om mest om. Och de aktörer och instrument som finns tillhanda att bedriva regional planering. Och också lite om de förändrade institutionella förutsättningarna mellan de nordiska länderna och inom de nordiska länderna. Den här kartan illustrerar de funktionella, ett antal, de 30 största funktionella urbana regionerna i Norden. Där under en 25-årsperiod fram till 2015, eller 20-årsperioden från 1995 till 2015, i de här regionerna skedde 97% av befolkningstillväxten i Norden. Så att förutsättningarna för planeringen i de här storstadsregionerna är vitt skilda från de vita platserna. Å andra sidan så argumenterar ofta forskare att just den regionala planeringen kanske har en stor potential att möta skillnaden mellan stad och land, beroende på hur vi definierar en region. Det intressanta med storstadsregioner eller huvudstadsregioner är att vi också ser i Europa en tendens till att en metropolitanisering av den regionala planeringen. Att metropolregioner behandlas annorlunda i planeringssystemet, i formella planeringssystemet, än andra regioner. Polen har infört nya planeringsinstrument för metropolregioner. Italien har gjort detsamma. Vi ser tendenser i Frankrike och framförallt så ser vi att ofta så behandlas huvudstadsregionerna särskilt från andra jämfört med andra regioner. Och det ser vi ju även i Sverige, Danmark, i Norge och på Island och till viss del också i Finland. Jag tänkte använda Stockholm och Köpenhamn bara för lite problematisera hur vi kan försöka förstå en regionplan. Stockholm har ju, som nämndes tidigare, en lång tradition av att ta fram en regionplan i olika former, på olika sätt. De senaste åren har man pratat om regionala utvecklingsplaner, RUFSen. Det är ju då en icke-bindande regionplan antagen av en vald församling. Regionplanerna till exempel i Finland, där finns det ju inte några valda församlingar på regional nivå. Det är ju kommunförbund som tar fram de landskapsplaner som finns i det sammanhanget. Köpenhamn är känd för sin fingerplan, den regionala planen för Storköpenhamn. Men det är en helt annan typ av regionplan jämfört med den regionplan som vi har i Stockholm. I Köpenhamn så är regionplanen styrande för kommunerna, vilket sätter ganska stora begränsningar. Och pratar man med kommunerna, framförallt de som
befinner sig långt ut i fingrarna, så sätter regionplanen väldigt stora begränsningar för deras potential att för den bebyggelseutvecklingen till exempel. Den stora skillnaden ur ett institutionellt perspektiv är att den här regionplanen är framtagen inte av regionen, inte av kommunerna, utan av ministeriet. Så Stockholm och Köpenhamn framstår som två ganska radikalt olika sätt att ta fram en regionplan, men också vad en regionplan faktiskt skulle vara. Båda är framtagna i enlighet med den lagstiftningen och plan- och bygglagen i sammanhanget. Frågan är, Västra Götaland, vilken riktning ska man göra där? Självklart har vi nu den lagstiftningen som finns i Sverige, och vi skulle egentligen aldrig kunna ha en regionplan som tas fram av ett departement, eftersom det skulle gå emot idéer om ministerstyre till exempel. Jag ska återkomma till det. Men tittar vi lite grann mer på de nordiska länderna generellt, så är ju dels Köpenhamn ett undantag i Danmark. För i princip när man gör kartläggningar så finns det inget planeringsinstrument på regional nivå i Danmark av karaktären fysisk regionalt planeringsinstrument. Utan i många klassifikationer hamnar ju då landsplanedirektivet för huvudstadsområdet, som är regionplanen för, men det som vi kallar regionplanen för Köpenhamnsområdet är ju egentligen ett nationellt planeringsinstrument, ett landplanedirektiv. Tittar vi de andra länderna så skiljer sig ju ganska stort mellan dem. Går vi till Norge så har ju Norge inte bara på regional nivå utan även på alla andra nivåer en uppsjö av olika planeringsinstrument som staten, kommunerna och regionerna har möjlighet att använda och ibland är obligatoriskt att ta fram och använda. I Sverige ser det ju lite annorlunda ut med regionplanen, som inte alls är för alla regioner utan bara för numera två av dem. Sen så har vi andra. Så det skiljer sig ganska rejält kring bara de nordiska länderna vilken arsenal av instrument som ligger till förfogande för regionerna. Men som sagt, regionerna tar ju också fram andra typer av planer av karaktären regionala planer på olika sätt. Om vi tittar lite grann på utvecklingstendenserna i Norden så kan man ju dels konstatera att vi är ganska lika i många avseenden, men också olika i utformandet både av det politiska sakområdet. Bostadspolitiken till exempel skiljer sig historiskt sett ganska mycket mellan de nordiska länderna, där vi har olika syn på om man ska ha generell bostadspolitik eller mer specifik bostadspolitik. Och det här kan ju vara relevant när man tittar på jämförelser och att bostadsfrågan är så högt på den politiska samhällsplaneringsagendan i Sverige. Det skiljer sig lite grann från de andra nordiska länderna. Bostadsfrågan är viktig för samhällsplaneringen. Om vi tittar ut i Europa och den undersökning som vi gjorde, så är bostadsfrågan inte det viktigaste politikområdet alls för samhällsplanering, vare sig på regional, lokal eller nationell nivå, utan vi har infrastruktur, miljö som kanske är de två viktigaste, därefter energi. Bostadsfrågan kommer någonstans i mitten. Så det är en sak som utmärker Sverige och delvis de andra nordiska länderna, hur starkt kopplas samhällsplanering och eventuellt också regional planering är till bostadsfrågor. En annan är ju den här strukturella skillnaden där till exempel i Danmark och Norge praktiserar man ju ministerstyre. Det är en del av systemet, medan Sverige är ju, som alla väl känner till, något som vi inte praktiserar och går emot det här. Det här gör ju att till exempel de norska departementen har möjlighet att ta fram planer. Det danska ministeriet har möjlighet att faktiskt ta fram en enskild plan. Vi har ett starkt kommunalt självstyre i alla nordiska länderna och relativt svaga regioner, självklart beroende på vad vi menar med detta med svaga regioner. Men vi ser också skillnader, stora skillnader i regionernas roll i samhällsplaneringen. Danmark sticker ut som i princip har avskaffat den regionala planeringen för
utom att staten planerar huvudstadsområdet. Norge har en starkare regional planering och flera instrument i sin förfogande. Finland har också starka landskapsplaner, i alla fall på pappret starka landskapsplaner. Det här är en viktig poäng, att bara för någonting är bindande på pappret så bör det kanske inte tolkas som att det är starkt i praktiken, för det beror ju på om man då delvis lägger in i planen och vilket politiskt mandat det finns. Det är intressant att tänka sig att ofta beskrivs det nordiska som en liten förebild i Europa. Man pratar mycket om den comprehensive integrated planning tradition, för att säga det på engelska, som en del av den nordiska planeringstraditionen. Det är ett hierarkiskt system där man integrerar och samarbetar mellan de olika nivåerna och en översättning från en nivå till en annan. Det här liksom delvis kanske framstår som en förebild, samtidigt som det håller delvis på att förändras i de nordiska länderna. Och nu har jag bara två slides kvar och jag har 3 minuter på mig, så det här blir nog ganska perfekt. Och jag har inte alls hunnit titta på chatten, jag får göra det lite senare i pausen. Om man tittar lite på framtidsutsikter så kan man börja med lite påståenden. Jag tänker, och här ska jag sticka ut hakan lite grann, att från ett akademiskt och professionellt perspektiv så finns det mycket och många som pratar för att regional planering är viktig och regional nivån är en adekvat skala för att möta många samhällsutmaningar. Allt ifrån diskussioner om stad och land, miljöfrågor, integrerade transporter, bostäder, marknad, markanvändning med flera. Många forskare och forskningen ser det framförallt som en arena för vertikal och horisontell koordinering av olika policyområden. Det är frågan här som är mer öppen, är vilken agens eller vilken aktör, hur ska kommunen eller regionen agera i relation till andra enheter i systemet. Men det beror delvis också på att forskningen har, framförallt den jämförande forskningen, har fokuserat mycket på system och strukturer, för det är liksom allt väldigt mycket svårare att komma till åt de här kulturerna och praktikerna, hur faktiskt planeringen bedrivs i de olika delarna i Europa till exempel. Men det är kanske dit forskningen är på väg. För vi vet att det skiljer sig väldigt mycket mellan hur planeringen går till i olika delar inom ett land, likväl som mellan länder. Det här ser vi ju, och det är kanske mer relevant för att förstå planeringen, den regionala planeringen, än bara systemet och strukturerna kring systemet som sådant. Så det här ser vi någonstans inriktningen. Men det pågår också en stor debatt kring den regionala planeringens betydelse och forskningen om den. Men om man slutligen ställer lite frågor kring framtiden för framtidsutsikter för den regionala planeringen, så kan man ju fråga sig vilket politiskt och folkligt stöd den regionala planeringen har. Jag har under senare år forskat, under 3 år nu forskat om Nya Karolinska sjukhuset. Det här är ju väldigt väckt frågor i en allmän diskussion kring den regionala nivån generellt. Och pandemin har också väckt massa frågor kring det här. Även fast de regionala utredningarna eller de nationella utredningarna om den regionala nivån dog för några år sedan, så kanske de möjligtvis upplivas igen. Men jag tror att det är 3 viktiga frågor som vi bör ställa och ta med oss. Vilka är det som bör och kan bedriva regional planering? Jag brukar prata här om att vi måste se det som kollektiva aktörer. Det är oftast inte, oavsett om det är regionfullmäktige som tar beslutet om regionplanen, om den ska bli verksam, så måste det här bedrivas tillsammans med andra aktörer. Sen måste någon vara ansvarig inför detta. Men det är inte självklart vem det är, och det ser vi i Europa att det här väldigt skiljer sig åt och i de nordiska. Man kan också fråga sig, vad bör och kan regionalplanering inbegripa? Vad ska styra? Vad ska styras genom? Vad bör vara objektet för planeringen, även för att vi pratar om den fysiska planeringen? Om jag kopplar tillbaka till diskussionerna om Nya Karolinska sjukhuset till exempel, så skulle man ju då kunna säga att sjukvården skulle kunna vara en del av
den regionala planeringen. Man lokaliserar den genom användandet i regionplanen. Det gick inte riktigt till på det sättet. Det var liksom inte riktigt det som var föremålet för den regionala planeringen. Och ni kanske bör tänka på vad objektet för planeringen borde vara för någonting. Men också hur vi bör och kan organisera den regionala planeringen. Vilka institutioner behövs för den regionala planeringen? Och här ser vi ju i Europa och i den studie som vi gjorde att det finns väldigt mycket starka institutioner i många länder. Det finns starka planeringsinstrument som är både reglerande, som är styrande, men som också är visionära och strategiska. Men i alla länder ifrågasätts det vilken effekt de har. Institutionerna finns på plats, men hur används de? Det är väl det som är den stora frågan. Och där rinner min tid ut och jag avslutar. Så tack så mycket Magnus och alla andra. Jag ser fram emot att fortsätta diskussionen. Du kan hänga kvar lite Lukas och du kan också ta kvar den här sliden. För jag tänkte att nu kommer du råka ut för att vi bara håller upp en spegel. Och så har vi fått in en fråga i chatten som jag tolkar som lite grann. Att, okay, vad är det som kännetecknar regional planering som blir lyckosam då? Och då har du själv listat här nu då, liksom tre olika perspektiv, alltså vilka kan och bör. Och då tolkar jag det lite grann demokratisk politisk acceptans. Vad planerar vi för då? Vad är objekten eller möjligen objectives tolkar jag lite grann alltså som i engelskans mål då. Till exempel pratar PBL om hållbar utveckling och bostadsförsörjning. Och då skulle man kunna liksom fråga så här, från ditt Eiffelbenstorn när du tittar ut över Europa, vad ser du som har lyckats? Alltså var någonstans finns det exempel på regional planering som har vunnit acceptans? För vi vet i Sverige. Vi vet i Sverige att det finns motsättningar mellan ett kommunalt självstyre och ett kommunalt planmonopol å ena sidan och andra administrativa nivåer då, som i någon mening kan uppfattas skapa begränsningar för det lokala politiska självstyret. Då. Så alltså, var någonstans kan man se mekanismer eller institutioner som leder till den här acceptansen och det här samskapandet? Då? Och kan man också peka på sätt att göra det på som leder till det man önskar nå igen. I PBL då har vi exemplen av hållbarhet och bostadsförsörjning. Det kan ju vara så att, vad vet jag då, men i Polen kanske man siktar på något helt annat och kanske har lyckats nå det. Alltså hur gör man för att lyckas då? Acceptans och hur gör man för att lyckas? Jättebra frågor. Väldigt svåra att svara på. Det utgår jag från att de är svåra att svara på. Objekten för planering, då är jag inte objektiv för planering, nu menar jag faktiskt objekten. Ja. Det är intressant att fundera på vad är objekten i det här fallet. Är det bostadsfrågor eller är det infrastrukturen eller en fysisk eller är det något sånt? Och där ser man ju olika förhållningssätt i de olika länderna. Det viktiga är väl att ha ett politiskt mandat. Har visat sig, vi har inte gått in i detalj just den här undersökningen. Att göra det. Jag har ett annat exempel för att exemplifiera det, så hade en diskussion med regionala planerare från Finland. Och Finland på pappret har en ganska stark landskapsplan. Men de här regionala planerarna hade erfarenheter att jobba med den, såg att ja, det var kanske inte det viktigaste att den hade ett starkt lagligt stöd. För den var inte stark i deras region eftersom att man valde att inte inkludera speciellt mycket i den här, annat än det som var det mest nödvändiga och det man måste inkludera. Det blir ett ganska urvattnat dokument. Så det är därför man måste tänka, men det fungerar bra att reglera relationen när man har gruvindustri och skogsnäring. Där fungerade det bra. Så det är väl en sak. Utifrån Norge, som jag också känner till lite mer i närmare i hur de jobbar praktiskt, så har det också varit tydligt att man har haft, där har man ju ett tydligt regionalt reglerande planer delvis. Inte alla, utan man kompletterar det med andra instrument, strategier. Där det man tydliggör till exempel marken här, zoner. För att man inte pratar om zonplanering mellan jordbruksmark och bebyggd mark. Eftersom jordbruksmarken är så eftertraktad så blir det liksom en politiskt prioriterad fråga. Men det landar ner lite grann i politiken hela tiden. Att det är inte bara
självklart så styr systemet mycket av det här, men hur man hanterar det, hur man politiskt förankrar den regionala planeringen, och här kanske liksom politiskt ska tolkas bredare än att bara förankras i den fullmäktige församlingen. Pratar man med Stockholm så är det mycket av arbetet med RUFSen att förankra den politiskt i kommunerna, för då blir den verkande i det systemet. Så jag tycker att, jag tror att mobilisering kring den regionala planen är viktigt. Det är mobiliseringen, det är så man arbetar. Sen kan man koppla upp andra verktyg också. Jag vet, en stor diskussion är ju hur man kopplar upp den till finansiering och investeringar. Om man ska knyta den väldigt nära an till exempelvis EU:s sammanhållningspolitik, som vi också ser i många länder, som menar att det är ett mycket verksamt medel. Den diskussionen skulle vara inte riktigt taget i Sverige på det sättet. Tack så jättemycket. Jag ska säga bara att jag vet att Per Kristersson från GR kommer att prata om just förankring. Och vi hade också representanter från Stockholm med i vår remisskonferens. Och det var roligt, vi hade Nykvarns kommun, en planerare där, som beskrev hur de hela tiden avviker från den regionala planen. Därför att de perspektiv som den regionala planen byggde på eller liksom drog åt passade inte så bra, tyckte man, i Nykvarns kommun. Så att de här motsättningarna kommer ju att leva. Och vad spännande. Vi fick en sån otroligt bra fråga just till dig, Lukas, som handlar om så här, finns det exempel på länder som också tar hänsyn till andra länder? Alltså vi är ju vana att röra oss från regionalplanering och neråt då, kan man säga, här i våra samtal. Men finns det exempel på länder som faktiskt tar hänsyn till andra länder, andra grannländers nationella planer och sånt i sitt arbete? Vi vet ju i Västra Götalandsregionen, vi vetter mot Norge till exempel, och vi har ett helt kommunalförbund, Fyrbodal då, som håller på att ta fram en strukturbild nu, och det tror jag att jag vågar säga utan att säga för mycket, att nog kommer Norge att synas i deras strukturbild. Finns det goda exempel på det? Finns det formella strukturer eller planer som har fångat in det här transnationella perspektivet? Det finns ju olika typer av gränssamarbeten, bland annat kring Donau och etc. Men jag vet inte exakt hur de relaterar till de formella planeringssystemen som vi har tittat på här. Men jag tror att vi behöver gå så långt egentligen. Det här sker ju bland annat i Malmö stad som koordinerar med Köpenhamns stad. Och jag tänker utifrån hur lagen nu är skriven om regional planering så kan man ju se i regionplanen som en regional översiktsplan, precis som en annan översiktsplan. Och tittar man i Europa så är ju liksom de svenska kommunerna stora som regioner i många länder. Så det är lite skevt att vara där. Sen så Stockholm med ett arbete där de skulle titta ut, positionera sig i en större region, och tittade även ut från de baltiska länderna och runt om och positionera sig i Norden. Och det nordiska samarbetet finns ju flera exempel på det också. Det finns olika exempel i andra länder. Nu kommer jag inte på något just nu på det sättet. Men det är oftast så att planeringssystemen är fortfarande väldigt nationella. Och EU har ju inget mandat vad gäller planering. Får jag bara svara på en fråga som dök upp här som jag tycker vi reflekterade över, som ställdes om vem planerar vi för? Och det var någon som frågade om vi planerar, om vi pratar om hur vi ska organisera vår administration eller om vi planerar för invånarnas välbefinnande. Och en del ser ju på den regionala planeringen, där är ju liksom de vi ska engagera, inte i första hand medborgarna, utan i första hand kommunerna som sen ska vara. Så det finns i vissa länder det tänket att den regionala planeringen vänder sig inte utåt så mycket mot medborgare, utan vänder sig mot andra offentliga aktörer. Å ena sidan, och andra sidan finns det helt tvärtom. Där regionen, och det här är ett exempel från Hannover, där regionen blir den här, vad de pratar om, one stop, att man kan gå till regionen och få hjälp med alla frågor. Det tar regionen tagit över mycket av de både kollektivtrafikfrågorna och markanvändningsfrågorna och miljöfrågorna och alla andra frågor. Så det finns olika tendenser och väldigt olika syn på om regionen är till för administrationen eller regionen till för medborgarna. Jättebra fråga.
Nu tänker jag göra en jättesnygg radioövergång här och först tacka dig Lukas så här långt. Du kommer tillbaka sen i den lilla frågestunden. Jag tänker säga att nu när vi har planerat det här webbinariet så har vi gjort det lite grann också för er som deltar. Och det yttrar sig bland annat i att det kommer att bli en liten bensträckare nu. Men 3 prick så kör vi igång igen. Men gå inte ännu. Jag ska också knyta ihop lite grann det som Lukas sa. För Lukas sa ju också saker om, alltså i relation till att regional planering har en tendens att bli ganska visionär. Och jag tänker att här i Västra Götalandsregionen till exempel så har vi precis antagit en regional utvecklingsstrategi som man nog kan förvänta sig för genomslag på den regionala planeringen. Det finns en vision i botten, visionen om det goda livet. Och jag föreställer mig att man kan säga att regional planering är ett sätt att med samhällsplaneringen som grund då, liksom bygga det där samhället som svarar mot visionen och som skapar en god jordmån för det regionala utvecklingsarbetet. Och det blir multiperspektiviskt helt enkelt. Och på det sättet tänker jag ändå att man skulle kunna få hävda att vi planerar för människor även om det sker indirekt då. Men det är inte egentligen inte jag som ska svara på frågorna. Nu är 14:52. Nu finns det 8 minuter att fylla kaffe eller göra något annat som man behöver. Men 3 sharp så kör vi igång igen. Och vi säger tack så här långt. Gång eftersom vi vill sluta i tid. Man kan nog säga att regional planerings grand old man i Sverige har vi med oss idag. Per Kristersson, han har jobbat i över 30 år i Göteborgsregionen med regional planering. Och jag kan i alla fall inte själv tänka på någon annan som jag ville fråga om att dela med sig av erfarenheter av regional planering. Och glädjande nog så tackade han ja, så vi lämnar helt enkelt bara över ord och bild till Per. När Per är klar... Du sa bara att du skulle vara med i en panel och sen är det ett föredrag och sen är det filmat också. Men jag börjar och är kulturgeograf. Så att det blir ytliga betraktelser även fortsatt. Och det känns ju bra. Så jag tänkte att jag skulle prata om regional planering med utgångspunkt från Göteborgsregionens erfarenheter. Och jag lägger upp det så att först pratar om vad, varför, erfarenheter, sen lite mina egna reflektioner och sen avslutar jag med lite hur. Så det är väl en bra inledning. Så vadet, vad är det jag tänker på då? Ja, vad har en regional fysisk planering för fråga att hantera? Det tror jag är den första frågan man ska ställa sig när man ska regionplanera. Och man kan ha olika ingångar beroende på vilken framtid som behöver hanteras. Och jag tror att jag ska visa lite olika ingångar i en historisk exposé. Men min ingång som är lika god som någon annan tänker jag kan vara denna. Och då hoppar vi över till livebilder och kör dem förhoppningsvis. Så där. Det gick ju sådär, ja. Nej. Nu händer sånt där som inte ska hända. Jag har provat 15 gånger och det fungerar varje gång. Men inte denna gången. Så, vi börjar om. Rör inget. Det här är temperaturskillnader per land i världen från 1880 till förra året. Och snart så börjar regionplaneringen där i Göteborgsregionen. Så kan vi följa hur vi har följt det här. Där kom nummer 2 i regionplaneringen och där kommer 1982 så kommer den tredje regionplaneringen. Det blir rödare och rödare kan man notera. Det här kan jag tycka är en ingång till vad frågan kan vara. Nästa fråga är varför. Varför ska vi då använda regional fysisk planering? Och det har ju både Anita och Lukas varit inne på detta ganska mycket. Så jag bara strukturerar upp vad vi tänkte på när vi regionplanerar. Och det är ju att regionplaneringen ger en gemensam inriktning för regionen. Och nu är det Göteborgsregionen jag pratar om. Och en strukturbild som vi har tagit fram ger en fysisk idé kring framtiden. Men också underlag för kommande investeringar. Samhällsplaneringen och olika sektorer ger funktionella krav på den fysiska utformningen.
och det inbördes beroendet mellan olika sektorer. Lukas var ju inne på detta också. Och det är framförallt, säger jag, att det är underlag för olika prioriteringar. Planering handlar om prioriteringar alltid. Och det kan både vara territoriella eller och sektoriella. Och allt för att hantera den där vad-frågan man ställt upp från början. Det var de två första punkterna. Erfarenheter. Och då tänker jag att vi kan gå tillbaka i regionplaneringen över 75 år. Magnus rättar ju, det är över 80 år, eftersom det är 1940. Och GR har jobbat som regionplanorgan enligt PBL i 30 år. Dock inte längre. GR, vad är det för en organisation? Ja, det är ett kommunalförbund och ett samverkansorgan enligt kommunallagen. Och det är ett av de fyra kommunalförbunden i Västra Götaland. Och det delar medlemskommuner med Region Västra Götaland och Region Halland. Inte obetydelsefullt. Regionplaneringen har då varit från 1944, kom den första regionplanen mitt under brinnande krig, 1963-1982. Och då kan man ju notera att de där regionplanerna kommer med 19 års mellanrum. Det är lite spännande. Några andra konstaterande är ju att det inte är en slump att Göteborgsregionen är en av Europas glesaste och mest segregerade regioner. Och kanske med avseende på var invånare bor och arbetar, men också utifrån socioekonomiska, demografiska och andra ursprungsfaktorer, typ geografi. Men det är en medveten planering som är en av orsakerna i bland annat regionplanering, men också annan planering. Och så är det förstås också Axel Oxenstierna med sin regionala indelning av Sverige och Danmark och Norge. Det här har ju varit hört till båda, eller alla tre länderna om man nu säger så. Om jag börjar med 1944 års plan, som då är en väldigt välskriven och intressant plan, så jag ska gå lite djupare på den, för där finns väldigt många insikter och kunskaper och lite citat därifrån som kan belysa. Här som annars är kunskapen den oersättliga ingrediensen, viktigare än formler och föreskrifter. Planen bör ha karaktär av klarläggande utredning som kommunerna icke blir formellt bundna av det förslag till tekniska lösningar som planen kan redovisa. Det är vackert språk i den också. Regionplan 44 då, människorna har valt lite att bo lite varstans. Människor vill ofta bo så att de kunna komma lite varstans med hjälp av goda kommunikationsmedel. Det kan bli dyrt att tillgodose en sådan önskan, men den finns och med höjd standard gör den sig allt starkare gällande. Så då tänkte man att man gjorde en del teoretiska beräkningar. Hur ska vi bygga vår plan och vad ska vi grunda det på? Man hade mycket sånt för sig i den här. Och man gjorde sådana här scenarier. Om man har då förutsättningar, man ska ha 100 000 fler i kärnan och 300 000 invånare längs 12 trafikleder. Hur kommer det bli i verkligheten om man planerar med olika bebyggelsetyper? Ytkrävande villor, så får man den där teckningen. Småhus, två våningar. Radhus, två våningar. Och flerfamiljshus, tre våningar. Så ser vi den ytteckningen. Man gjorde ordentliga trafikkostnader och kostnader för de olika ingredienserna som behövs när man bygger och räknade. Och man kan ju ställa sig frågan då, ska vi ha 900 personer eller 9300 invånare per kilometer väg, enplans småstugor eller sjuvånings hyreshus. De tekniska förslag man kan ge i planen är inte det som styr kommunerna, men kan vara en ledtråd. Man la upp ett antal planeringsriktlinjer enligt regionplan 44. För att öka rörligheten så behöver man ha järnvägar, reservat för dubbelspår, matarbussar. Och med en standard i huvudvägnätet med få tomtutsläpp och korsningar. Många små flygfält för individuellt resande.
Regional industrimark reserveras i transportlägen. Hamnen har stor betydelse. Bostadsbyggandet blir mer utkrävande, insåg man och tar höjd för. På grund av den högre bostadsstandarden. Men även behov av stor bebyggelsetäthet, halvcentralt för ensamhushåll och det som med sportstugor som har dubbelt boende. Man behöver koncentrera bebyggelsen utan att ha jordbruksmark i anspråk. Och reservera regional mark för hyresbostäder för att skapa balans i bostadsbeståndet. Centrala bostäder ombildas till kontor, butiker och serviceinrättningar. Fritidshusbebyggelse längs kusterna som kan ses som en reserv, bostadsreserv vid permanentning. Och fritidsreservat mellan dalgångarna. Vatten och avlopp i stordrift trots större risk för risker vid bombanfall. Alltså väldigt tidtypisk plan. Det vi kan säga kalla den här planen, det är ju en folkhemsplan. Man försökte översätta hela folkhemsidén till planering och föregick egentligen bygglagen från 47 där man började systematisera hur man bygger och med att få vägar som fungerar, att man inte backar ut på vägen från varje tomt, man skulle få tomtutsläpp och så vidare och så vidare. Man gjorde ett annat konstaterande som jag tycker är fint. Egna hemsbebyggelse i sig själv rullar upp, inte upp skrämmande perspektiv, men om den får tillkomma planlöst i irrationella former kunna konsekvenserna bli svåra. Moderna bekvämlighet i form av kommunikationer, ledningar, närbelägna skolor med mera kunna då bli dyrköpta. Att söka hindra en sådan utveckling måste bli en av de kontrollerande statliga och kommunala organens främsta uppgifter. Kom ihåg, detta var innan en av kommunreformerna. Det fanns väldigt många kommuner på den tiden. En kuriosa, jag nämnde lite för små flygplatser. Man såg att man behövde helikopterplattor överallt i regionen för att tillfredsställa individuellt resande. Tidtypisk plan när helikoptern var nyfödd. Är det idag vi pratar om leveranser av drönare? Det kanske inte har hänt så mycket ändå. Hoppar över till regionplan 63, The American Dream-planen. Efter kriget var lösningen att konkurrera med Stockholm med villabebyggelse och biltillgänglighet. Man såg, vi brukar kalla dem kan-kan-flickorna, jag vet inte om man får säga det nu. Men de här motorvägsringarna och lederna in till stan med storskaliga lösningar på tekniska system, vatten, avlopp, fritidshamnar. Miljonprogrammet byggs i satellitförorter, Frölunda, Angered, Bergum, Göteborg inkopierar i kommunerna runt om. Volvo, villa, Vove, söndagsutflykt med matsäck. Och det som har råd, egna hem, det andra, ny lägenhet. Detta var föregick miljonprogrammet. Kuriosa, man hade inte någon riktig plan på hur man skulle lösa det där med parkering inne i Göteborg. Och det har väl aldrig lösts, kan man väl säga. Regionplan 82. Den fullbordande planen. Alla sektorer belyses. Man gjorde en basinventering där man verkligen belös allting från alla håll och vinklar. Man la ihop kommunernas planer. Man såg att den inslagna vägen kvarstår. Man la upp en regionstruktur för 1990. Och den har ju bebyggts, infrastrukturen vid Stenungsund. Ringen där på västra sidan av Hisingen. Men inte den södra delen av ringen och inte den östra delen av ringen. Så den har inte riktigt blivit till. Och inte helt hållet har den blivit till då. Kuriosa. På den tiden när man gjorde basinventeringen så behövdes det professorer och doktorander från Lund för att hantera alla tematiska kartor. Det var kulturgrafi på den tiden. Nu gör vi ett klick så har vi detta på plats. Så. Insikterna, planerna, inte skapar den bästa av världar växer fram. Planerna var tidstypiska, så jag med folkhemmet, amerikanska drömmen och nu kan vi detta, vi vet hur vi planerar. Och det blev inte riktigt som man tänkte kanske.
utan vi fick en boendesegregation, ett bilsamhälle som gör det möjligt att dra isär än mer, urbanisering från hela landet och även utlandsfrån, och en utflyttning till kranskommunerna, en socioekonomisk segregering med den första regionaliseringen av en grön, ja, utflyttning från staden till halvlandet. Tomma lägenheter öppnar upp för ökad segregation, polarisering, tre dimensioner av segregering, demografi, klass, etnicitet blir följden, och det såg vi då. Och ett tidstypiskt bild kände jag, Janne Josefsson med sin spårvagnsresa kan väl illustrera detta. Om man tittar på tv idag så är den här typen av program visar hur en del av den polariserade världen ser ut. Så. Vi sa ju det här med var 19:e år. Och när man börjar inse att Göteborgsregionen eller Göteborgs lokala arbetsmarknad inte växte lika snabbt som Malmö och Stockholm, så börjar man dra öronen åt sig att fundera på det, det är någonting som händer, vi behöver nog ta tag i detta. Och när det då var 19:e år historiskt, så 2001 blev centralt år då vi borde ha levererat en regionplan. Så det tog vi fasta på att börja planera för. Brundtland-rapporten 92 präglar ju mycket av 90-talet med de tre dimensionerna som förs samman, där miljön utgör ramen, ekonomin, förutsättningar och sociala är målet, kanske man kan uttrycka det som. Det goda livet 2002. Vi var i den eran att vi börjar se på planering på lite annat sätt. Och vi ville då skapa vad vi kallar för rådslagsprocessen, där vi går från en fysisk traditionell regionplan som vi har sett i de andra tre planerna till en regionplaneprocess. Processen är viktigare än kartan och sådär. Fullmäktigeförsamlingarna och GRs presidium träffades för att fundera på hur den här regionplaneprocessen skulle se ut. Man sa, se det gemensamma, skapa en större tårta. Och det är den bilden som ofta används, i alla fall av mig. Där vi tittar på kommunerna som ska dela på den tårtan, sommartårtan. Och alla vill ha en större andel. Och hur gör man det? Jo, man skaffar sig en större tårta så blir alla lyckliga. Och hur gör vi den där större tårtan? Vad är det som är regionalt och hur ska vi arbeta med regionala frågor tillsammans? GR valde ett endogent förhållningssätt. Vi träffade en professor från KTH och som vi försökte förklara vad vi ville göra med regionen. Och då började jag räkna lite. Och sen det kallas för endogen utvecklingsteori, där ni själva bestämmer vilken framtid ni vill ha. Det motsatta som kanske är mer vanligt, en exogen utvecklingsteori, där man tittar på vad är det som påverkar oss och hur kan vi förhålla oss till det. Vi valde alltså att själva bestämma vår, eller vilja bestämma vår framtid. Grunden för ett gemensamt arbete, det gjordes 5 stycken rådslag, det första 2001, så vi började för det rätt tid. Vad är det viktigt att samverka kring? Rådslag 2, hur ska vi samverka? Alltså spelreglerna kan vi kalla det. Och i rådslag 3 så satte politiken ner foten och säger det här är målen som vi vill åstadkomma. Vi tar ett gemensamt ansvar i strukturbilden för Göteborgsregionen. Och i rådslag 5, 2013 är vi framme till då där man bekräftar det som har varit tidigare egentligen. Inte så stor skillnad. Det man säger då i uthållig tillväxt är att vi vill stimulera en fortsatt befolkningstillväxt och samtidigt ta vara de möjligheter ger. Det ska vara minst 8000 invånare och lokala arbetsmarknaden 2020 ska omfatta närmare 1,5 miljon. Det gör den. Nu när vi har historien i backspegeln. Hållbar tillväxt var en uppdatering där man uppdaterade till 10 000 och 1,75 miljoner. Och till 2030, man får ju rucka lite på talen i alla fall.
Men det viktiga här är ju att se att man själv bestämde sin framtid och sen agera för att möjliggöra den framtiden. Strategin i strukturbilden var att skapa regionala överenskommelser, politiska sådana. Vi är överens om att vi tar ett gemensamt ansvar för den regionala strukturen är långsiktigt hållbar. Lokalt gör vi det genom att ta ansvar för våra delar av den regionala strukturen och genom att stödja övriga kommuner i att utveckla sina delar. Om man tittar på vad är detta vi säger här? Vi, vem är vi? Det är kommunernas fullmäktigesamlingar eller alltså kommunerna och ja, regionen då också. Gemensamt ansvar, det är vi tillsammans, lokalt, eget agerande i enlighet med det vi har kommit överens om, alltså hållbar tillväxt eller uthållig tillväxt som det heter. Och stödja för att bygga det gemensamma starka, alltså den större tårtan. Och vi myntar ett begrepp från gemensam insikt till gemensam avsikt. Har det hänt någonting under de senaste åren då? Ja, jag har haft ett litet mer personligt axplock på vad som har hänt. Ja, förutom alla rapporter om regionala förutsättningar för nya bostäder eller fler bostäder, hur gör vi? Avstigande kräver påstigande. Västsvenska paketet, piskor och morötter med trängselskatt. K2020 som förbundsstyrelsen då blev lite ägare av, strategier etc. etc. Det finns oerhört mycket mer att föra till, men det här var lite som jag känner för. Så lite reflektioner då över rådslagsprocessen. Vad handlar den om egentligen? Det var ett politiskt ledarskap som initierade aktivt och inte reaktivt. Jag tror att det är viktigt med ett politiskt ledarskap som definierar vi skall hitåt. Och insikt att det var en betydelse att agera, inte bara reagera. Och att förstå skillnaden med vad som är övergripande och vad som är detaljer, det är två olika frågor, de hör ihop. Det är i detaljerna allt arbete utförs, det är kommunerna som genomför regionplaneringen och det är det som styr, men det är för att skapa det övergripande målet, den visionen som man då har sagt. I vårt fall då, befolkningstillväxt och allt som kunde skapas med tack vare en regionförstoring och befolkningstillväxt. En viktig sak är att det var samma politiker i kommun som i förbundsstyrelsen. Alla KSO-er satt ju i vår förbundsstyrelse, så man pratar ju tillsammans och med sig själv. Så att det fanns en direkt länk däremellan. Målsättningarna var relevanta för vad-frågan som man satte upp med uthållig tillväxt, strategier, strukturbilden och metod. Strukturbilden är en strategi för att hantera målsättningarna och uttryckas i fysiska och kartantermer. Man skulle kunna haft en annan strukturbild för andra målsättningar. Och flernivåstyrningen var den metod vi valde. Där man knyter samman gemensamma målsättningar, det vi har kommit överens om, med de strategier vi är överens om politiskt och därmed lokalt agerar självständigt i den flernivåstyrningen med gemensam insikt, men inte själviskt. Man kan ju då säga att jag har några minuter kvar, vad bra. Regional planering stärker Brundtlands rapportens tre dimensioner genom att ta den här snurran. Om vi stärker de regionala kvaliteterna så blir det attraktiva för en större befolkning. Större befolkning gör det möjligt att ha en effektivare mobilitet om man lokaliserar den på ett bra sätt genom att stärka regionstrukturer. Och tänk vår fingerplan. Vi vänder på den så, den danska eller köpenhamnska. Och genom en stärkt regionstruktur så skapar vi effekterna av en bättre mobilitet som då kan vara med kollektivtrafik eller på vilket sätt till en uthållig tillväxt som då stärker de regionala kvaliteterna ska man snurra i den där. Det är lite ett varför-fråga eller svar på varför-frågan.
lite sist då om hur kan man göra detta. En intressant rapport är SPIMA-rapporten från Espon, EU, Lukas var där. Där man tittar då på funktionella områden. FUA, Functional Urban Areas. Och det man säger det är egentligen att de som vill leka tillsammans behöver göra det, ges förutsättningar i en metropolitan area. För det är när man vill jobba tillsammans som man hittar gemensamma frågeställningar, gemensamma uppdrag eller mandat, och man kan ge sig själv ett mandat att förhålla sig till, och därmed så skapas en god framdrift. Definiera skalan, involvera intressenter, hitta de nyckelutmaningar eller de där vad-frågorna, välj arbetssätt, säkra lyckade initiativ för att få en god framdrift och få en respons och ett fortsatt mandat. Då kan vi fundera på vilka funktionella områden finns det i Västsverige. Ett givet är ju storstadsregionen, självklart. Ett annat är ju kustzonen, skulle man kunna säga. Eller det finns många lokala arbetsmarknader. Mycket färre nu än för 15-20 år sedan. Vattenavrinningsområden är ett funktionellt område eller ett sätt att se på det. Tysta områden eller så vidare. Funktionen kan vara tematiskt sammanhållet genom sin fråga eller innehållsligt beroende av varandra. De kan vara överlappande etc. Och i varje funktionellt område finns perspektiv som behöver beaktas och prioriteras, vägas mot vadet. Om det är klimatfrågan, om det är segregation, sammanhållning eller vad det är för vadfråga man bestämmer sig för att vilja hålla som sin hörnsten, må vara framtiden att bestämma. Men med det så är vadfrågan, som jag ser det, denna. Men där slutar jag. Tack så mycket, Per. Superspännande med den här lite tillbakablicken över de olika epokerna i den regionala planeringen och så hela vägen fram till strukturbilden, som är den som liksom gäller fortfarande då. Det är också spännande, jag har gjort strukturbild i Skaraborg och jag blev ganska tydligt påmind med den här sista sliden som du har här. Vi kallar ju det här för urbana ekologier, alltså de här olika funktionella områdena. Man måste adressera dem på olika sätt och förstå att det finns olika ambitioner och verktygslådor som man kan arbeta med dem. Det blir hela tiden multiperspektiviskt hur vi liksom än gör då. Och på ett personligt plan så kan jag säga att den första gången jag hörde talas om strukturbildsarbete överhuvudtaget, det var när jag var inhyrd som konsult och ledde en workshop i kommunfullmäktige i Stenungsund när de skulle påbörja ett översiktsplanarbete. Och då fick jag höra talas om strukturbilden för Göteborg och tyckte det såg ganska häftigt ut. Så när jag sen fick en fråga om att hjälpa till att göra strukturbilden i Skaraborg så var det inte alls svårt att säga ja till det här, för det där tyckte jag hade sett så intressant ut. Jag ville bara snö ihop säcken att man kan göra en fick också en vad-fråga, alltså den fråga som den politiska nivån ställde till oss som gjorde strukturbilden, så hur kan vi skapa tillväxt i hela Skaraborg? Och därifrån behövde vi ju förstå det här med olika funktionella områden, att förutsättningarna för utveckling kommer att vara olika på olika platser. Och därifrån tog vi det vidare till det som blev strukturbilden. Så att det är väldigt, väldigt viktigt att man formulerar det. Och jag tänkte vi skulle be Lukas sätta på sin kamera. Och så ska jag försöka, jag har några frågor som jag har fått in i chatten som jag ska ställa. De är inte så många, så det kommer vi klara av. Och sen hade jag faktiskt en fråga till Lukas angående det här som Per och jag pratade lite grann om nu.
Nu ser inte jag om hans kamera på för att det är något konstigt. Den är på. Ja, bra, oj. Härligt, härligt. Hej, välkommen. Hej. Det är så konstigt med Zoom ibland. Men för jag hade en fråga till dig som var liksom, som försöker starta igång det gemensamma samtalet. Och Per och jag har ju varit inne på det. Kan man säga någonting om vad brukar det vara för, med stora citationstecken, problem man vill lösa genom att jobba med regional fysisk planering? Alltså i din utblick, vad är det en sätt? Är det ofta att den ska vara tillväxtskapande, eller försöker man skapa goda livsvillkor för människor? Eller var någonstans brukar det där som Per kallar för vadet hamna någonstans? Det är svårt att säga en generell kommentar på det. Men ja. Alltså, det finns lite olika infallsvinklar. Det är ju, alltså, tillväxt är ju en stor fråga i alla länder, och det som man vill tillväxt, frågan är vad man menar med tillväxt. Är det befolkningstillväxt, eller ekonomisk tillväxt, eller tillväxt av industrier, eller tillväxt? Och den lämnas, när man pratar om vadet, tycker jag lite grann därhän. Man tar för givet vad man menar med tillväxt, och även fast man pratar om hållbar tillväxt. Men samtidigt så i vissa fall använder man ju också det mer för att bevara och reglera saker än att lägga till saker och utveckla. Och där beskrev de danska kollegorna som, eller norska var det, från värn till växt. Att man har sett att planeringen, den regionala planeringen, har skiftat ett fokus från att ha varit mer intresserad av bevarandet eller reglerandet. Och det såg vi, tyckte jag såg i Pers eminenta presentation också, att hur ska man göra det här? Hur ska man reglera befolkningsutvecklingen så att människor bor inte för långt, för det är för dyrt och kostsamt om de sprider ut sig för mycket i regionen? Då handlar det mer om, igen, nu har vi fått ett skifte mer om att regional planering ska främja saker. Det är liksom ett betoningsskifte där. Den ska främja tillväxt och sånt mer än det. Än under de senaste åren, möjligtvis, om vi kan föreställa oss att vi får en förändring nu, om vi måste mer hårt, om man säger, jobba mot de globala målen. Då kan det skapa nya utmaningar i det här vadet. Så det kanske nu pågår en mer generell diskussion om att omdefiniera vadet. Men under lång tid så tror jag vadet har varit tillväxt. Nu tänker jag bara hoppa in med en teknisk sak och se om vi kunde få Per att sluta dela sin skärm. För då tror jag att jag och Lukas och han skulle se lite större och mer imponerande ut under frågestunden och samtalet. Är jag dominerande eller vadå? Nej, det är du inte med din slide där. Okej. Nej, inte stäng av din video. Nej, ja. Sluta dela skärm. Nu blir det bättre. Tack. Ja, nej, förlåt. För jag tänker ju att vi i någon mening så har vi pratat om vadet. Alltså Per har beskrivit ett vad, det här med uthållig tillväxt. Jag har beskrivit vadet uppe i Skaraborg, som ju handlar om att liksom, utveckling i hela Skaraborg, där vi ju kommer att lägga fokus väldigt mycket på hela och sen fokusera på ojämna geografi. Det där är väl känt för dem som känner oss, och du har också lyckats beskrivit att vadet sådär. Du hade upp en annan sak som jag tänker ha med det där att göra, och vi har också fått en fråga om det, och nu ska jag försöka göra en övergång, för i mitt huvud sitter det supertydligt ihop, men kanske inte så tydligt när jag försöker förklara för er. Men det har kommit frågor om så här, finns det något vi kan lära oss av arbetet till exempel med infrastruktur? Och du, Lukas, hade också uppe det här med att hur ska den regionala planeringen resursförsörjas? För jag kan vackert tänka mig, eller det är inte alls svårt att tänka sig, att man i en regional planering uttrycker önskemål om att till exempel koppla ihop regionala centra med järnväg, för att ta en fråga som är väldigt viktig och central och som vi driver hårt här i västra Sverige. Man kanske vill förbättra väginfrastruktur och sånt där. Men regionen har ju väldigt lite rådighet över infrastrukturkassan, för den är ju i huvudsak statlig, även om vi också gör en regionalplan. Men det råder ju som grovt förenklat ständig underfinansiering där. Alltså, går det att liksom säga någonting om så här, vad kan vi lära oss av? För det sa jag redan i min inledning också, att infrastruktur har ju starkt strukturerande effekt på en regions utveckling. Du, Per, visade ju en bild att ringen runt Göteborg är delvis byggd, men inte helt byggd. Ni hade ju vackert önskat er att den vore helt byggd, därför då hade ni fått effekter av den som hade varit eftersträvansvärda för er. Och det kommer också en fråga här då, kopplat till Västlänken. Så att, ja, det blir väldigt många frågor och väldigt surrigt från mig nu. Men kan man alltså säga någonting om så här, hur kan vi resursförsörja det? Vad spelar det för roll att vi kanske inte kan det? Hur kopplar det till infrastruktur och utvecklingen av infrastruktur? Och kan vi kanske ta med oss något av de erfarenheter som vi har
av att arbeta tillsammans med just infrastrukturarbete. Ordet är liksom fritt på den, och Per räcker upp handen, så då får han väl börja. Ja, när jag tänker att en av de, det beror på vem som uttalar detta då, men som jag ser det, en av de stora åtgärderna som gjordes som en grund i rådslagsprocessen var att kommunernas politiker var helt överens om att vi behöver få en bättre infrastruktur i regionen, och skapade tillsammans förutsättningarna för att politiskt tycka att Västsvenska paketet var alltså utmärkt, och därmed så får vi en västlänk, som frågan är då, som knyter ihop. Innan har vi kommit väldigt enkelt fram in till Göteborgs centrum. Kommer inte förändras med vänsterlänken, men däremot så kommer vi komma igenom Göteborgs stad och komma ut på andra sidan, och därmed knyter pendling till en helt annan arbetsmarknad. Istället för kilarbetsmarknader så kommer du igenom och ut på andra sidan. En helt annan sak. Det hade aldrig hänt utan en gedigen regional process där politiken var helt överens om vad som ska göras. Sen vet vi ju att kanske inte alla andra var helt överens. Men det är ju en helt annan fråga. Det var som sagt. Har du något mer om det då, Lukas, kring, jag menar, infrastruktur eller resursförsörjning överhuvudtaget då? För det är klart att en del är lätt att uttrycka ambitioner kring utveckling både på kommunal och regional nivå, men om i infrastruktur man kring det. Jag har två reflektioner över det. Dels så pratar vi kanske för lite om det skattesystem. Länder så har vi väldigt olika. Varför vi har så starkt kommunal självstyre består ju delvis också. Det är ju ett delegerat självstyre i första hand, men det beror ju också på att vi har en skattepolitik där kommunerna har rätt att ta skatt. Många regioner och kommuner i Europa har ju inte det, utan det är en statlig omfördelning från början. Så det är liksom en sak som vi måste ha med oss in i hela sammanhanget. Ja, dessutom tror jag det väcker en intressant fråga. När vi pratar om regional planering så finns det ofta en tankevurpa att vi pratar regional planering är att ta fram en regionplan. Men regional planering kanske handlar om att ta fram en länstransportplan och en regionplan och en kollektivtrafikplan. Och det att vi inte kan reducera till region, inte ens den fysiska regionplaneringen till att ta fram en regionplan. Det är inte det som är regional planering. Men att få ihop länstransportplanen tillsammans, om vi nu kallar det strukturbild eller regionplan eller något annat, det är regionplanering. Och det är liksom den tankevurpan. Det tycker jag man ser i, när man tittar runt om i Europa. När nationella experter framhåller det, så handlar det just om att de lyckas integrera olika typer av planeringsinstrument. Och en viktig del som vi också glömmer bort är att nu pratar vi om en viss typ av planeringsinstrument, men den finansiella planeringsinstrumentet är någonting också som vi sett som framväxt. Och där har vi intressanta saker som händer med Sverigeförhandlingen och Stockholmsförhandlingen. Och där kan man ju snarare, framförallt i Sverigeförhandlingen, ifrågasätta vart tog regionerna vägen. Medan att man tittar i finska exemplet som har utsett fyra regioner där man har förhandlat med regionerna, men då inte i form av, de är inte direktvalda utan i kommunförbunden, och där förhandlingarna skett på regional nivå mellan stat och sånt, motsvarande det. I parallella processer utanför lagstiftningen. Och där finns det ju finansieringen. Så finansieringen försöker man delvis styra med infrastrukturplanen. Men det här nya arrangemanget, eller nygamla, jag har ju många Stockholmsöverenskommelser och även Göteborgsöverenskommelser. Det är en annan dimension i det här som väcker andra frågor i och för sig. Men jag tänker det är också värt att ta in när vi tar in diskussioner kring finansieringen. Och där är ju inte då kommunerna eller vart regionerna vägen med som finansiär på något sätt, fast det handlar om att planlägga bostäder. Men det är väl ett av argumenten för att vi behöver regional planering. Ja. Som är i hur den nu sker, vad som hände med regionplanering eller regional fysisk planering i Västsverige, så behövs den för att kunna föra samtalen med staten. Det var ju Anita inne på i inledningen. Jag tror att det är väldigt lätt för staten att glömma av, som du säger Lukas, regionerna, den organisationen, om man inte ser den som viktig i alla sammanhang.
Men är den institutionaliserad och lagbunden etc. så blir den en självklar motpart. Yes. Jag har två frågor från chatten som jag tänkte ta. Jag tar dem i omvänd ordning för den som kom sist här nu. Den knyter an till det vi har. Alltså, skulle man kunna också möjligen fundera på, alltså Västra Götalandsregionen är Sveriges största region. Vi har 49 kommuner, vi är väl 1,7 miljoner invånare i närheten av i alla fall. Och det där skapar ju specifika utmaningar, och därför har man ju också infört, eller vad man ska kalla att man har gjort, men man har den här intermediära delen som är det, alltså vi har ju också ett delregionalt arbete då, i Västra Götaland där jag representerar Skaraborg, och sen finns det Fyrbodal och GR och Boråsregionens kommunalförbund. Liksom, kan man, alltså, du sa Lukas att det har visat, forskningen visar att den regionala nivån har visat sig ganska lämplig att lösa en hel del saker på, som i ja, som, ja, alltså den regionala nivån visar sig vara lämplig att lösa saker på som man kanske inte kan lösa på kommunal nivå till exempel. Så här. Finns det något att säga om hur stort är lagom stort, och skulle, hur ska man få det att lira mellan då kommunal nivå, delregional nivå och regional nivå i Västra Götaland? Kan vi liksom resonera eller filosofera lite grann kring det? Mm. Lukas kan börja. Men jag tyckte Per avslutade så fint med att det finns många regioner i en region, och olika frågor måste lösas på olika sätt. Och ibland så är den subregionala nivån kanske bättre. De arbetsmarknadsregionerna kanske bättre på en subregional nivå i Västra Götaland. Eller avrinningsklarälvens avrinnings eller Göt. Det är olika, så att jag tror man måste anpassa där också. Och därför också tror jag det finns en intressant aspekt i att den regionala nivån är svag, som jag satt inom situationstecken. Det finns också väldigt stora möjligheter att hitta flexibla lösningar. Den är inte lika styrd, den kan anpassa sig på olika sätt. Så det finns en styrka i den så kallade svagheten på regional nivå. Däremot så måste man ju också, som Per också uttrycker, det är liksom, man måste ha mandat för frågan som man jobbar med. Och mandat kan man få på olika sätt. I sammanhanget. Men jag tror också det är liksom, vi kommer inte hitta, och det har väl också de här nationella utredningarna, vi kommer aldrig hitta den perfekta regionen för att lösa alla frågor. Om vi kan överge den tanken och istället försöka anpassa regioner till, utifrån det vadet eller vad de ska lösa, så kanske vi har det. Och då måste vi ha en väldigt flexibel förståelse kring regional planering. Det är en snygg poäng jag kommer osökt att tänka på. Sånt som Vänerns vattenvårdsförbund då. Ja, men det är både Värmland och Västra Götaland, och så måste man hitta andra konstellationer och jobba för att utveckla sjöfarten på Vänern och hamnarna i Vänern och sånt där. Och det är klart att olika skalor kommer att behöva användas för att lösa olika saker. Och då kan det ju möjligen, om jag förstår dig Lukas, vara en poäng att det inte är så stenhårt formaliserat, utan man får liksom finna former som fungerar och sen trygga mandatet genom att göra kloka och bra saker då. Och det låter som en ganska skön tanke ändå. Har du Per något på detta med olika skador? Ja, alltså vi hade ju bostadsplaneringskommittén, och vi kämpade ganska hårt för att vara kvar som regionplanorgan. Och vi lanserade idén att det borde vara obligatoriskt frivilligt, eller frivilligt obligatoriskt, att forma regionplaneorgans geografier. Mm. För att hitta just det som nu forskaren säger vore lämpligt. Och Sara som var huvudsekreterare sa, jo, och det är nog så, det var hon som formulerade själva sentensen, men det är lite svårt att skriva lagtext på det där. Men samtidigt nu så pågår ju diskussioner nationellt med Boverket hur den nationella planeringen ska skötas. Och vi för en diskussion med dem, och det är uppenbart att det behövs något som är mindre rigid eller mindre Axel Oxenstierna styrt planering, utan om vi kunde tillåta oss att hitta olika funktionella områden, det kan definieras i stunden eller i långsiktigt, men sen behövs det ju att, eftersom funktionella områden kan överlappa varandra, så behövs det också en nivå som hanterar, och hur lägger vi ihop detta nu då? Hur mycket mandat ska vi ge Göta Älvs vattenvårdsförbund om jag tar vårt avrinningsområde? Eller
behovet av infrastruktur längs älven eller sådär. Hur avväger vi låg eller hög bro i Göteborg? Det där är olika perspektiv från de olika funktionella indelningarna som går i clinch med varandra. Och då behöver man kanske föra den diskussionen någon annanstans, kanske på en stor regional nivå. Men vi kan vara olika företrädare för olika funktionella områden. Vi kan ta på oss storstadsregionsperspektivet och föra fram det i någon fråga om matförsörjning eller vad det nu kan vara. Och sen har vi andra perspektiv på samma fråga. Och då lägger jag till en sak som kommer i chatten här som blir bra här, för att Alf frågar så här, vad ska vi ha string till? Förlåt, vad gäller exakt. Vilka frågor löser string? Det är ju alltså en fråga om skala, det är ytterligare en skala, det är en transnationell skala. Kan vi bara också lägga till då, så här, okay, vad åstadkommer vi där då i string? Liksom, vad är poängen och vad lär vi oss där? String tror jag är oerhört viktigt för att vi måste positionera oss i en större omvärld. Alltså, vad är det viktigaste för vår utveckling? Är det järnväg till Stockholm eller järnväg till Hamburg? Och hur? Och tittar man det från ett nationellt perspektiv så struntar de väl i järnvägen till Hamburg och Marbelt och allt möjligt konstigt där borta. Utan de vill ju ha kopplingen till inom landet. Och var med på ett seminarium som Nordiska ministerrådet skapade för ett halvår sedan. Och det var uppenbart, för att ta ett Lasse Heinesson-begrepp, så mycket till kortakommande att få tummen ur och göra någonting och hitta processerna för att gå fram i de stora infrastrukturprojekten. Utan man håller på att pilla med de subprojekten som kan vara delar i det stora. Vi får in en kommentar kring det här i chatten som är snygg, så jag läser faktiskt bara upp den. Jag har försökt undvika sånt, men den var så snygg så jag kunde inte låta bli. Då skriver Ylva så här: Finlands landskap är en slags kommunalförbund, men i princip har Finland bara statlig och kommunal nivå. I Sverige spelar ju Mälardalsrådet en icke oväsentlig roll i sammanhanget utan att vara konstitutionellt definierat. De är en ideell organisation. Viktigast är väl att enas om vilken arena som ska få eller ta mandatet att driva frågorna eller dessa frågor. Och det tycker jag vi har haft samsyn om. Alltså det var så snyggt fångat här, att det är ju att landa mandatet och så köra. Det verkar vara det som är det, som, det verkar vara det vi tycker. Ja. Men jag tänker att det kommer tillbaks i frågorna om det här mandatet förändras över tid också. Det finns en tidsaspekt i det här också som är svår att hantera. Det politiska mandatet skiftar över tid, och hur ska vi hålla ansvarsutkrävande till politiker över processer som är så lång tid? Jag sätter, nu tar jag exemplet med Karolinska sjukhuset som jag har studerat nu närmare. Väldigt svårt, ett projekt med 20 år, och många av de här projekten är 20. Vem ska vi hålla ansvarig för konsekvenserna av regionplan 1982? Som kanske har lett till segregering. Det är jättesvårt med ansvarsutkrävande, men extremt viktigt. Extremt viktigt. Men det är, så det måste förankras i någon typ av politiska förhandlingar. Om det är regionfullmäktige, kommunfullmäktige eller någon annan förhandling. Det kan göras på olika sätt. Men den diskussionen är extremt central. Och den tycker jag är lite problematisk. Kanske till, kring Mälardalsregionen, rådet till exempel. Och i Sverigeförhandlingarna. Är extremt otransparent i sin, så här, vem beslutar det och vad är det för avtal som skrivs på mellan kommunala aktörerna? Hur ska vi förstå det avtalet? Så å ena sidan så måste vi ha den här flexibiliteten, och andra måste vi värna den demokratiska legitimiteten, transparensen och ansvarsutkrävandet. Och där har vi en liksom en konstig utmaning för de som ska liksom forma det här systemet som vi kan sedan jobba med. Men vi får inte, absolut inte glömma bort den i sammanhanget. Iver att kanske bli flexibla, innovativa och sådant. Så är liksom, traditionell byråkrati är fantastiskt bra. Alltså jag kommer ju inte från samhällsplanerarfältet från början, men har ju fått liksom kraschlanda in i det då. Och en sak som verkligen drabbade mig när jag började jobba med strukturbildning tillsammans med Nils Björling då, för att han och jag hade också, strukturbildning i Skaraborg blev ju också en stor del av empirin i hans doktorsavhandling. Vi kommer ju behöva prata så här, kunskapssyn och vetenskapssyn och sånt där. Och jag är så här maskinare, jag är popperian. Liksom, jag tänker att antingen sak sann eller inte, om man ska kunna
upprepa experiment och ska få samma resultat. Det där, och nu överdriver jag väldigt mycket, men Nils-Björn är bara fnösig åt det där. Han kommer från Foucault-hållet som en helt annan tanke om vad kunskap är och hur den uppstår. Och så där. De här processerna, och det sa ju Anita så väldigt fint i början, de här processerna är så otroligt långa. Vi får ju liksom chansa. Ska vi bygga ett nytt sjukhus så får vi liksom rita ett och hoppas att det funkar i 40 år. Alltså det, och ska vi bygga en ny infrastruktur så får liksom, vi får bygga den med bästa möjliga kunskap, men man kan aldrig veta. Och då har det kommit in en fråga också som anknyter till det här med tidsskalor som jag uppfattar. Det är Monica Borås som hon säger så här då. Det sägs vara lättare att vårda sina kunder än att skaffa nya. Alltså hur, när man planerar, och också tänker jag då att hon menar när vi regionplanerar, om vi nu ska göra det. Hur planerar man för befintliga invånare eller för framtiden, och hur förhåller man sig, tolkar hennes fråga, just till tidsbegrepp? Vi har pratat ansvarsutkrävande, men vi har ju också, alltså infrastruktur har ju strukturerande, liksom gör ju avtryck i landskapet i hundratals år. Liksom, va? Alltså, kan man säga någonting om det? Per har ju en skitbra idé. Jag var med på 100-årsjubileet av IFHP, och där höll Sir Peter Hall, giganten, sin avskedsföreläsning. Det gick inte få stopp på när han pratade. Och han menar ju, alltså, det var ju flera hundra människor som bara ville gå och ta tåget hem. Och han pratade en och en halv timme, han skulle prata tre kvart. Men han menade på att tiden där vi håller på med politiker som lägger sig är över, utan samhällsplaneraren eller masterplanning måste ta tillbaka sin roll, för att det är där i professionen som alla de här avvägningarna och tidsperspektivet kan tas av hand. Men kanske är det för mycket åt planerarfröjdens håll i och för sig. Men vi behöver nog vara öppna för nya sätt att planera och hantera de här extremt komplexa frågorna på. Nu börjar vår tid närma sig den tid som är utmätt. Jag brukar ibland citera, jag var ordförande för en folkhögskola och i en övergiven korridor långt bort på en snedanslagstavla satt en gammal lapp som var alldeles sönderriven, och så stod det så här, gammal klosterregel : om du vill vinna dina elevers respekt ska du påbörja lektionen i tid. Om du emellertid är intresserad av att vinna deras kärlek ska du avsluta lektionen i tid. Och nu är inte jag helt beroende av någon kärlek här då, men jag tänker att vi ändå ska ha respekt för varandra och för tiden. Jag tänkte bara, Lukas och Per, att ni ska få en sista liten fritextruta om ni vill, ni måste inte. Och sen så ska vi liksom påbörja inflygningen och landningen av det här intressanta webbinariet. Så varsågoda, vem är det, någon av er som vill hugga chansen att börja? Jag kan hugga, för jag tycker, jag vet, det är en reflektion över Pers eminenta, att kraften i regionplanering är inte att förakta. Det är intressant hur både Västra Götaland och Stockholm sin regionplanering, alltså den studien, och även Köpenhamn, de här fingerplanerna och sånt som fanns på den tiden. De har lyckats för att planerna har säkerställt en viss utvecklingen, men var det den utveckling vi önskade? För den har också lett till väldigt svåra konsekvenser. Och den här tror jag man måste ta med sig, försiktighetsprincip. Framförallt när det gäller sådana saker som infrastruktur och länkar och sådana saker som vi diskuterar i många andra noder, länkar, polycentrism etc. Det kan ha väldigt stora konsekvenser. Å andra sidan så kan det ha väldigt små konsekvenser. Om vi tittar på regionplaneringen i Stockholm under de senaste åren så har den ungefär 20 års tid handlat om polycentrism. Stockholm är den mest monocentriska stadsstrukturen i Europa fortfarande. Nej, överdrivet, men väldigt monocentrisk på grund av infrastrukturen. Så den är svår att planera bort på andra sidan. Och det här tänker jag, liksom, vi pratar om mer regional planering, det finns tydliga konsekvenser av det här, vilket är både väldigt spännande och utmanande, men också lite skrämmande i den uppgiften vi har. Några linjer på ett papper får konsekvenser. Man kan ju se att Stockholmsplaneringen är byggd på polycentrism genom sina satellitstäder och förbundna med stark kollektivtrafik. Men som en, som ett, när man bygger en bro mellan två orter så behöver inte den ena vara vinnare över den andra, utan det beror helt på helt andra orsaker, och resultatet i Stockholm är att innerstan blir extremt stark, och det kanske inte var det som var tanken.
med 30-minutersstaden. Jag skulle vilja avsluta med att lite som vi har pratat om, att man måste bestämma sig om vad är det för någonting vi vill jobba med och vem vill vara med i den kontexten och hur skapar vi det mandatet för detta. Och det kan se olika ut i olika konstellationer. Det är min egna åsikt. Och det är inte det som är vårt svar från GR, där vi ska svara på frågan. Men jag tror att om vi inte är överens om vart vi ska, om vi tar frågan om klimatfrågan, om vi inte är överens om det, att det är en sån viktig fråga, utan olika politiker, olika partier, olika kommuner, olika privatpersoner agerar utifrån en själviskhet istället för en självständighet att utforma sin planering eller sitt agerande utifrån den där stora frågan, då kommer vi inte lösa någonting. Precis. Vi har fått in ett par efterslängtrande frågor här, och den som är från Anders här är intressant, för Anders frågar helt enkelt, varför ska inte VGR jobba med Östergötlandsregionen, jobba med regional planering när Skåne och Stockholm gör det? Och det blir en fin övergång till vad händer nu då? Ja, men det som händer nu är att remissen är ute. 49 kommuner har fått den, 4 kommunalförbund har fått den. De ska politiskt bereda det här med hjälp av goda tjänstepersoner. Och vad jag hoppas, och det är också min personliga förhoppning verkligen, men jag föreställer mig att många delar den, det är ju att det här webbinariet, remisskonferensen som vi har haft, materialet som utsänds och sånt, ändå ska kunna leda till fördjupade samtal, bättre kunskap och i längden faktiskt bättre kvalitet i de resonemang som sen ska leda fram till hur kommunerna svarar. Så att frågan om huruvida VGR ska hemställa eller inte att bli regionplanorgan jämte PBLs 7 paragraf, den är väldigt politisk. Däremot så vet vi att vi redan jobbar med regional fysisk planering som en del av det VGR gör. Man har ansvar för att upprätta regionplan för transportinfrastruktur. Man jobbar med kollektivtrafik och också med planeringsfrågor. Så oberoende av om det blir liksom den här formella rollen eller PBL eller inte, så kommer ju det arbetet att fortsätta. Och det där är ett slags försök till svar på det. Vi kan inte... Här, vi är inte politiker, liksom, utan det där är ett politiskt samtal som kommer att följa. Och har du kontakt med en politiker och har en åsikt, så tänker jag ringa upp den någon och köta lite. Så att det här samtalet förs, därför att de här frågorna är värda ett gott samtal som bygger på bra underlag. Och det är det som jag hoppas att vi har kunnat bidra till idag. Och jag känner ju det starkt att Per och Lukas har gjort enorma insatser för att visa på bredd och perspektiv i detta. Och det underbara kanske på ett sätt är att vi fick inte svar på särskilt många frågor, men det var ju liksom inte heller poängen, va? Poängen är att se det här, när man öppnar den här Pandoras ask, vad får man syn på, vilken typ av resonemang behöver man föra? Och samtidigt har både Per och Lukas och Anita varit tydliga med en del saker som liksom omgärdar regional fysisk planering och vad man kan åstadkomma med den då. Ska jag försöka prata och trycka samtidigt här? Så nu tror jag kanske att ja. Kolla, det funkar. Så att med den här enkla blomsterkvasten som tyvärr då får bli digital och man inte kan känna någon doft av, så vill jag rikta ett tack till Per och Lukas och Anita för era bidrag till det här viktiga samtalet. Jag vill också rikta ett stort tack till Marie och Eden som jobbar på Revest, lite kanske mer bakom kulisserna än vi som har fått synas idag då. Utan dem hade det här webbinariet aldrig någonsin blivit av, och inget annat av alla fina Revest-seminarier heller. Jag vet inte hur det är med er, men jag kan tala för mig själv och säga att Revest är ju som en doft, en fläkt av frisk luft faktiskt, med extremt hög kvalitet, mycket spännande talare och teman. Jag vet knappt någon plats i Västra Götaland som jag har lärt mig så mycket av på så konsekvent hög nivå som det som Revest har bjudit mig och alla oss andra på. Så tack också för att ni finns och för det jobb som ni gör mer bakom kulisserna då. Och med det sagt så tänker jag att vi skulle kunna stänga här några minuter före tiden, men med huvud och hjärtan fulla av kunskap och insikter. Tack för inbjudan.